Ett själ, En jord. En själ. En jord. Inte heller. Jag heller. Jag han, han, Uppblåst. En värld. En värld. En elva, att väcka Upplåst Elva En vecka I streck Ett hov, En check Ett streck En hov, Ett ägg En ägg En check Själva en släkt. En kära. Tryckt. Kära. släkt, Tryckt. Att själva. Ett verk. En verk. En hjärna. En gjort, gjort, Hjärna. Kol. kol en jul men men att hemma ett hjul gäst en gäst hemma att åka åttkantig att stå en åker. En å. En skål. En lax. En köksväxt. Läskig. Att fuska. En droskkusk. Typisk. Ett stall. En präst. Ett kvastskaft. Att putsa. Att sitta. Att ställa. Ett skepp. En sjöman. Att sköta om. Att sjunka. En sjuksköterska. Att sjunga. En sommar. Att sälja. En sämla. Somrig. Att samla. En säl. Ett löv. Att röra. Att ränna. En granne. En regnrock. Att glöda. En pappa. Att passa. En papperskorg. Kass. Ett pepparkorn. Att packa. Fläsk. Flat. En farfarsfar. Ful. Att flyga. En fluga. Vi kom hem till. Bordet hade dukats. Vi satte oss i soffan. Lagar sällan mat. Min yngre syster rörde sig snabbt. Han lät påsen stå kvar. Mer stressad än vanligt. Hade inte märkt. Det är många som bor i. Tjejen i lägenheten under. Vek blixtsnabbt ihop. Tvätt i tvättstugan. Han gick in i hissen. En känsla. Då slog det honom. Både äpplena och körsbären. Var på besök i. Smör i degen. Min berömda smulpaj. Då åt Paula en bit. Ovanligt, men gott. Vi hade glömt. Hos min kompis. En och annan. Innan de stängde. Såg förskräckt ut. Hon skrattade högre än jag. Om hon ville ha påtår. Vad gör du? Allt möjligt. Efter ett tag. Min tyska farmor. Förklarade för. Stirrade intensivt på. Vi beställde varsin. Jag skjutsade min bror. Att lära känna varandra. Det tar fem timmar. Närmaste bensinstation. Att åka på semester. Snabbare än vanligt. Hade gått sönder. Sedan en månad. Att låna hennes bil. Bor vid havet. Den ena sötare än den andra frågade jag mamma. Min katt skulle få ungar. För var dag som gick. Jag tog på mig. Att hålla mig vaken. Mamma väckte mig. Vaknade jag av. Varje morgon. Det tog ungefär. Jag ville så gärna på mig rocken. Försenad, men lycklig. Jag hade bråttom. Jag gick ner. Vi tejpade ihop. På en galge på balkongen. Men där hängde den. Har ramlat ner. Retar mina kompisar mig. En begagnad soffa. Större än. Lät oss inte åka med. Vad skulle vi göra nu? Av en slump. Vi insåg. Vilken tur. Något liknande. En kompis. Vi ringde runt du har ett fint leende. Jag tycker att du är trevlig. Vill du ha något att dricka? Jag gillar dig. Vilket fantastiskt väder! Får man plocka bären? Är de giftiga? Finns det älgar här? Vilken spårvagn går till skärgården? Gå av vid centralstationen. Var kan vi köpa biljetter? Ursäkta, jag har en fråga. Jag letar efter Andra Långgatan. Ingen är så stark som hon. Han är stolt som en tupp. Hon är äntligen frisk igen. Hjälmen skyddar huvudet. Kedjan är gjord av stål. Han har ett svärd i handen. Han var modig redan som barn. Han håller upp en sköld. Niklas Bergström. Anna Granqvist. Alice Björkdal. Stefan Eklöv. De leker vid bäcken. Han fiskar i ån. Hon badar i sjön. Skogen är mörk. Vi bestiger ett berg. Vi simmar mot strömmen. Nere i dalen finns en å. Ni går igenom en björklund. Till jul har vi en gran. En gren. Ett löv. Det finns många björkar i Sverige. En kvist. Jag har en lind i trädgården. Ekar kan bli väldigt stora. En lilja. En björn. En ros. Ett lejon. Heter alla svenskar Svensson? Det vanligaste efternamnet är Andersson. Hennes förnamn är Anna. Jag heter Grankvist i efternamn. Om du måste ställa in din resa får du pengarna tillbaka. Vill du välja själv var du vill sitta? Platsreservation ingår i priset. Du kan boka om biljetten upp till en timme innan tågets avgång. Misstänkt Att spärra ett kort så snart som möjligt En stulen plånbok att anmäla en stöld. Ett försäkringsbolag. Ursäkta, kan jag få salt och peppar, tack? Vill ni prova husets plankstek? Tyvärr, jag äter inte kött. Har ni något vegetariskt? Vi har bokat ett bord för sex personer. En pizza och en sallad att dela på, tack. Är det ägg i grönsakspajen? Vad kostar den gröna jackan? Vi svenskar betalar alltid med kort. Jag behöver en ny tröja och nya byxor. Jag letar efter en ljusblå skjorta. Har ni den i storlek 48? Ska vi hitta på något? Vad säger du om att åka på utflykt? Vi kanske kan gå på det nya konstmuseet. Jag vill hellre gå på fotbollsmatch. Det här är Eva. Vad kul att du kunde komma! Trevligt att träffas! Har du träffat Fadi? Grattis på födelsedagen! Vill du ha något att dricka? Genomförbar. Att komma fram till något. Att kritisera. Att förverkliga något. En projektplan. Att brainstorma. Varför har du sökt den här tjänsten? Jag gillar att ha många bollar i luften. Jag letar efter nya utmaningar. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Att följa upp något. Att ha insikt i något. Att vara övertygad om något. Högsta prioritet. Att kalla till ett möte. Att vara involverad i något. Bästa hälsningar, Sofie på marknadsavdelningen. Angående din fråga om ersättning ber jag dig kontakta ekonomiavdelningen. Mikael är ansvarig för arbetsmiljön. Vi ber att få återkomma under veckan. Mycket att göra. Att säga till. En fikarast. I helgen. Att ta det lugnt. Fint väder. Hej! Jag ringer från advokatfirman Johansson och Löv. Ett ögonblick, så ska jag titta efter. Jag kopplar dig till leveransavdelningen. Ha en fortsatt bra dag! Att åka skidor. Att åka skridskor. I fjällen. En blåbärssoppa. Första gången. Lycka till! Att gå i mål. Ett sportlov. Ett konditori. En tradition En semla Grädde Mandelmassa Mjölk Mjöl Året runt Ett nyårslöfte En nyårsafton Att inte stressa Att börja träna ett skaldjur. Ett fyrverkeri. Att sluta röka. En lyxig middag. Ett julbord. Köttbullar. God jul. En julklapp. En julskinka. En glugg. En jultomte. En julgran. Pepparkakor. Att värma upp. En natt. En sång. Att sjunga. Ett luciatåg. En lucia. En lussekatt. Godis. Mörk. Mysig Att titta på TV Ljus Ett ljus Att tända Fredagsmys Jag har tandvärk En läkare Jag mår dåligt En tid Ett recept på verktabletter. Ett sjukhus. Jag har ont i huvudet. Stängt. En visning. En legitimation. Öppettider. Är det tillåtet att fotografera? Fri entré. En rabatt. Kan du tala lite långsammare? Var hittar jag närmaste bankomat? Mataffären ligger bredvid apoteket. Gå rakt fram till korsningen. Var måste jag stiga av? Den gäller 24 timmar. Hur kommer jag dit? En biljett. En hållplats. Du byter till buss 44. Tur och retur Var kan jag växla pengar? Nu kan du slå in din pin-kod. Ett kreditkort En bankomat Var kan jag ta ut pengar? Kontant eller med kort Vad kostar det? En dalahäst En glass jag skulle vilja ha en glass. Ett vykort. Har ni frimärken? Är kaffet med påtår? Ett specialerbjudande. En kopp kaffe. Jag tar en kanelbulle. Hur mycket blir det? Det är jämnt. Kan jag få betala, tack? Notan, tack! Kan jag få en stekt fläskfilé? En öl, tack! Vad önskar du att dricka? Köttbullarna är slut för idag. Finns det ett ledigt rum? Jag skulle vilja ha ett enkelrum. Jag har bokat ett enkelrum. Badrummet är inte rent. När är frukosten? Vad kostar ett dubbelrum? Är det vår stuga? Kan vi hyra en båt? Det ligger en båt vid bryggan. Var kan jag köpa det? Inga problem! Var är nyckeln? Kom in! Jag heter Astrid. Hej! Tack så mycket! Varsågod! Kan du tala lite långsammare? Jag förstår inte. Tack för hjälpen! Ursäkta, jag förstår inte. Jag talar bara lite svenska. Kan du upprepa det? Har du något tips? Jag vill besöka Stockholm. Vi kan hyra en bil. Vart ska vi åka? Hon säger att hon är bra på poker. Det är de som ska gifta sig. Kände du någon som kan tala indonesiska? Peter berättar att han ska åka till Norrbotten i sommar. Ängelholm är en stad där det ofta är bra väder. Menar du att han verkligen känner kungen? Öland har många stränder där man kan bada. Vilka kommer till konserten? Vilka är dina barn? Vilken billig biljett! Med vem gick du på konserten? Vilket konserthus är det? Vem av barnen är ditt? Lilla Petra? Vilka bra konserter! På vilken rad sitter vi? Vad vill du äta? Vilka kan tala svenska? Joel och Katja! Vad heter du? Vilka biljetter köpte du? Vilket fint väder! Vem är det? I vilka städer har du varit? Festen var mycket rolig. Många drack kaffe på festen. Många tycker om gravad lax. Trapphuset var mycket fullt med människor. Man har födelsedag en gång om året. Flera gånger i veckan skickar jag mejl till våra nya medlemmar. Han ser en pjäs en gång i veckan. Han ropar på mig minst en gång i timmen. Receptionisten svarar på de nya bokningsförfrågningarna minst tio gånger om dagen. En gång i månaden skriver journalisten en teaterrecension. Snart börjar gudstjänsten. Lisa går in i kyrkan. Lasse går in i musikaffären för att prata med expediten. Han gick in på bion och köpte biljetter. Gå rakt fram till hotellet. Jag väntar på restaurangen bredvid. Så kommer du till flygplatsen. Ta tunnelbanan. Åk vägen mot vandrarhemmet och sväng sedan till höger. Hon är släkt med kungen. Jag bryter av pennan. Bakom dig står en stor björn. Han lider av sömnbrist. Affären är inte öppen efter lunch. Är du med eller mot mig? Framför allt måste vi arbeta mot rasism. Han kämpar för fred. För mig behöver du inte vara rädd. Hennes ring är gjord av guld. Om du är här före klockan fem hinner vi dricka en kaffe. Jag står mittemot dig. Mittemot posten ligger affären Ica. Bland barnen finns bara en pojke. Före torsdag måste jag få tillbaka bilen. Måste du snarka så högt? Ja, det måste jag. Är du Robert? Ja, det är jag. Får man röka här? Nej, det får man inte. Kan du se din syster? Ja, det kan jag. Ville du inte ha en öl? Jo, det vill jag. Har du inte arbetat som clown? Jo, det har jag. Var du på VM i fjol? Nej, det var jag inte. Jag åkte skidor i våras i morse i påskas i våras i tisdags gick jag på bio då han skrev ett mejl i morse hade du lektion igår? Ja, igår kväll. I påskas var vi i Riksgränsen. i kväll för fem minuter sedan. De bodde i Göteborg i fjol. Då jobbade han på sjukhus. Idag. Förra veckan var jag sjuk. I två år. I tisdags. I år. För tio minuter sedan regnade det. I sommar. I fjol denna vecka förra veckan nu i natt i jul igår. de har monterat möblerna långsamt stolen ser skön ut dagen är varm kvinnan är vacker vi målade lägenheten snabbt. Är Öresundsbron längst i Europa? Malmö är större än Lund. Den är i alla fall längre än Ölandsbron. En kort frisyr är mest praktisk. Island är minst i Norden. Är Henning Mankels böcker mer spännande än Lisa Marklunds? Hennes andra bror, Sam, är yngst av syskonen Andersson. Kejser yngre än sin bror Hans. Är Danmark mindre än Sverige? Men han är inte sämre än sina klasskamrater i svenska. Henrik är sämst i klassen i matte. Malmö är störst i Skåne. Är Slatan bättre än Henrik Larsson? Ja, slatan är bäst. Annas barnbarn är sött. Håkan har ett nytt jobb. Huset är blått. Walter är ett vilt barn. Bordet är vått. Mormor har grått hår. Lejonet är trött. Pernilla säljer ett litet vitt bord på loppis. Mitt barnbarn är mycket intelligent. Brödet är hårt. Kan du hjälpa mig att hitta bra verktyg? Är tidningarna gratis? Jag vill gärna köpa ett äkta pärlhalsband. Han säljer gammaldags möbler. Lila gardiner, vilken dålig smak de har! Min lilla dotter gillar rosa kläder. Har du sett min röda bil? Det starka teet har min fru kokat. De nya kapporna hänger i skyltfönstret. Vi har tyvärr inte kvar den bruna kavajen. Har du sett den gula pennan? Den sura magen kommer från för mycket kaffe. Jag tar den söta koppen där, tack. Släng bort de dåliga äpplena, är du snäll. Han säljer sin lilla samling. Han köper de mönstrade slipsarna. Det fula nattlinnet i skyltfönstret kostar tusen kronor. De billiga möblerna kommer från min gamla lägenhet. Peters dyra tavla är försäkrad. Katarinas stora familj är här. Jag måste stryka de vita skjortorna. Lugn och orolig. Många gamla hus är vackra. Husen i Stockholm är gamla och vackra. Gammal och ung. Jag har också två trevliga kompisar. Kompisarna är trevliga. Himalaya har många höga berg. Bergen i Himalaya är höga. En gammal stad. Många gamla städer. Vacker, fin och ful. Ett litet land. Många små länder. Ett gammalt ägg. Många gamla ägg. Rolig och tråkig. En vacker dag. Många vackra dagar. Där ligger ett kilo färska apelsiner. Apelsinerna är färska. Trevlig och otrevlig. Vi gör roliga dagsutflykter. Dagsutflykterna är roliga. Sverige har många små sjöar. Sveriges sjöar är ofta små. Jag gillar inte tråkiga dagar. Dagarna är tråkiga. Ett varmt land. En stark flicka. En sur citron. En varm dryck ett billigt äpple en söt efterrätt en kall lunch en stor restaurang ett dyrt vin Hanna hälsar på en kollega som är sjuk. Arne skriver på ett arbetsavtal. Pia, vad tycker du om ditt jobb? Pia tycker om sitt jobb. Sune skriver på tavlan. På mässan hälsar jag på en ny kund. När? Den läste jag i fjol. Har du druckit kaffe idag? Ja, det har jag. Har Lukas gått än? Ja, det har han. Har du varit i Norrland? Ja, det har jag. När? I julas var jag där. När? Han gick för en halvtimme sedan. Har du läst Mio min Mio? Ja, det har jag. När? Jag drack en kopp i morse. Jag hette Karlsson tills jag gifte mig. Sedan dess har jag hetat Hedin. I morse hade jag magont. Jag har haft magont hela dagen. Jag såg Petri i morse. Har du sett Sonja? Tog du min kopp precis? Vem kan ha tagit den? Igår försvann min hund och nu har även min katt försvunnit. Igår vann jag i tennis. Idag har jag inte vunnit någonting. Jag kom hem sent igår kväll. Carola har inte kommit hem än. Han flydde från sitt hemland för två år sedan. Det är många som har flytt därifrån. Igår duschade jag. Idag har jag också duschat. I fjol höjde regeringen skatten. I år har de inte höjt skatten. Igår lämnade jag barnen på dagis. Idag har jag också lämnat dem på dagis. Förra månaden nådde vi målen. Denna månad har vi inte nått dem. Jag läste Brandvägg i julas. Har du läst den? I tisdags tänkte jag på dig. I dag har jag också tänkt på dig. Att komma. Kom. I dag ger jag dig en kyss. Igår gav jag dig också en kyss. I dag sitter jag i soffan. Igår satt jag också i soffan. I dag är jag glad. Igår var jag inte glad. Att böra. Borde. Att ljuga ljög. I dag kom jag hem. Igår kom jag också hem. Idag finns det färska bananer. Igår fanns det också färska bananer. Att ge gav. Att göra gjorde. Att vilja ville. Att bli blev. Idag ljuger jag mest hela tiden. Igår går ljög jag också. Att ta, tog. Att finnas, fanns. Idag ser jag en film. Igår såg jag också en film. Att vara, var. Att säga, sa. Att lägga, la. Att skola. Skulle. Att se. Såg. Att sitta. Satt. Idag bor jag på hotell. Igår bodde jag också på hotell. I dag jobbar jag. Igår jobbade jag också. Idag reser jag med tåg. Igår reste jag också med tåg. Idag stänger vi klockan 18. Igår stängde vi också klockan 18. Idag hjälper jag dig. Igår hjälpte jag också dig. Idag väger jag 84 kilo. Igår vägde jag 85 kilo. Idag mår jag bra. Igår mådde jag också bra. Idag tittar jag på tv. Igår tittade jag också på tv. Att lägga sig. Skynda dig, Pelle! Vi har försovit oss. Jag vet inte vad jag ska studera. Jag bestämmer mig snart. Jag går och lägger mig klockan 22. Mårten och Nils tvättar sig. Att skynda sig. Att klä sig. Man kan försova sig på morgonen. Vi lär oss svenska nu. Att lära sig. Barn, när klär ni på er? Snart? att bestämma sig att tvätta sig gå in i lägenheten res från Arlanda flygplats titta inte så mycket på tv. ta nu till vänster åk hellre till Skåne tro mig varför måste du köra så fort jag är försenad var får man röka? I rökrummet. I Sverige finns det skolplikt. Barn måste gå i skolan i nio år. Kan jag låna telefonen? Ja, du får gärna låna den. Jag får vara ute till midnatt. Och du? Jag måste vara hemma klockan elva. Jag vill ha en cola, tack. Vad vill du äta? Nu ska vi beställa. Han ska resa till Sverige i sommar. Jag ska inte äta en kanelbulle. Vill du fika? Jag vill ha en kanelbulle. Hon vill tala perfekt svenska. Jag ska inte äta en ostfrälla. Jag vill ha en cola, tack. Vad ska vi äta? Jag kör bil. Att tro, jag tror. Ger du mig mjölken? Att ringa, jag ringer. Talar du svenska? Du betalar. Han har en alligator. Vi köper en tidning. Jag gillar glass. Hon ringer till mamma. Han jobbar på bank. Att gilla, jag gillar. Att köpa, jag köper. Vad tror du? Vad heter du? Vad gör du på fredag? Att ge jag ger reser du ensam att jobba, jag jobbar hur mår du de är från Uppsala han är från Göteborg ni är från Helsingborg jag är från Stockholm du är från Malmö. Vi är från Sundsvall. Man är lyckligast hemma. Hon är från Växjö. Gör du några roliga utflykter? Finns det inga små sjöar i landskapet? Jag har inga vackra foton. Har ni några färska räkor? Finns det inga höga berg i Skåne? Fotbollsspelarna i England tjänar bra. Indien producerar de flesta filmerna i världen. Äpplena i kylskåpet är inte mogna än. Flickorna i Småland är en berömd sång. Husen i Skåne är ofta vita. Det viktigaste vi har är barnen. Tidningen, tidningarna Äpplet, äpplena Ägget, äggen Apelsinen, apelsinerna Hotellet, hotellen Löken, lökarna Huset, husen Kanelbullen, kanelbullarna Invånaren Invånarna Räkan, räkorna Ett språk, många språk En skiva, många skivor En cykel, många cyklar En bil, många bilar Ett pris, många priser Ett smultronställe Många smultronställen En räkning, många räkningar En blomma, många blommor En kanelbulle, många kanelbullar En apelsin, många apelsiner En fotbollsspelare, många fotbollsspelare Ett foto, många foton ett hav, många hav. Kan du ge mig den där skålen? Här är en hund. Den här hunden är min. Gillar du det här mönstret? Där är ett ägg. Det där ägget är mitt. Vi kan ta Peters bil. Höstens färger är så vackra. Jag tar dagens rätt. Här är Ebbas nycklar. Anders hus är stort. Var är äpplet? Det är i skålen. Var är ljusen? Den är i kylskåpet. Var är koppen? Den är på bordet. Var står glaset? Det står på hyllan. En buss. Bussen. En katt katten ett brev, brevet en flicka, flickan ett foto, fotot Radio P1 har många lyssnare. Min bror är musiker i ett band. Anna är dansare på Stockholmsoperan. På onsdag går jag till optiken. Petras farfar var arbetare. Du har fem barn. Det är dina barn. Ni har en bil. Det är er bil. De har fyra hundar. Deras hundar är små. Du har ett jobb. Det är ditt jobb. Hon har ett husdjur. Det är hennes husdjur. Vi har ett hus. Det här är vårt hus. Jag har en cykel. Det är min cykel. Han har en syster. Det är hans syster. Jag tycker om dig. Har du hittat henne? Kom, vi tar ett kort på oss. Du kan ringa mig imorgon. Linus ger honom en kram. Vi kan dela pizzan med er. Vi ska träffa dem nästa vecka. På mässan hälsar jag på en ny kund. Sune skriver på tavlan. Hanna hälsar på en kollega som är sjuk. Pia tycker om sitt jobb. Arne skriver på ett arbetsavtal. Han jobbar heltid och har en bra lön. Jag pratar med mina kollegor. Trivs du på ditt jobb? Du har ett spännande yrke. Ahmed jobbar deltid. Vad jobbar du med? Paul är frilansare. Vi har ringt hotellet. Jag har tappat min väska. Har du köpt färg? Aishi har flyttat in i en etta. Jag har äntligen nått min granne. Agnes sitter i vardagsrummet och spelar piano. I hallen hänger många jackor. Jonas hyr en trea i Köpenhamn. Byrån står i sovrummet, bredvid sängen. Ett kök. Jag har flyttat till Myntgatan 5. På fredag köper vi möbler. En rutig slips passar inte till de randiga byxorna. Den enfärgade tröjan är för liten. Jag rekommenderar det spanska vinet. Får jag prova den blommiga klänningen? De billiga hotellen hittar vi väl inte i Stockholms centrum? Rune tar det svarta skärpet. Jag vill prova den vita skjortan. Jag har storlek 38. Kan jag få ett kvitto? Annika behöver en blus som passar till en randig kjol. Provhytterna är bakom kassan. I skåpet hänger en enfärgad kappa. Gå rakt fram till hotellet. Jag väntar på restaurangen bredvid. Åk vägen mot vandrarhemmet och sväng sedan till höger. Lasse går in i musikaffären för att prata med expediten. Han gick in på bion och köpte biljetter. Så kommer du till flygplatsen. Ta tunnelbanan. Snart börjar gudstjänsten. Lisa går in i kyrkan. Nu börjar jag träna på gym. Bredvid teatern finns ett konditori. Magnus tränar tre gånger i veckan. Mona jobbar på ett bibliotek. Jag anmäler mig till en yogakurs. Thomas är kaffesugen. Flera gånger i veckan skickar jag mejl till våra nya medlemmar. En gång i månaden skriver journalisten en teaterrecension. Han ser en pjäs en gång i veckan. Receptionisten svarar på de nya bokningsförfrågningarna minst tio gånger om dagen. Han ropar på mig minst en gång i timmen. Man har födelsedag en gång om året. Dramaten är Stockholms berömda teater. I skolan läste vi en norsk pjäs. Vad konstigt! I söndags bokade vi ett hotell i Göteborgs centrum. Många svenskar är medlemmar i någon förening. Jag är medlem i Gröna jorden. Föreställningen i onsdags var utsåld. Malin stannar helst hemma. Jag vill ha större möjligheter. Den här jackan är mest praktisk av alla. Uppgiften är enklare än du tror. Karin har minst skor av alla. Anna är mer begåvad än Robert. Jag tycker om att åka skidor, men snowboard är roligare. Jag äter hellre ostkaka med hjortronsylt än jordgubbsylt. Det är mycket godare med lösgodis. Smaken är som baken. Nötter är nyttigare än godis. Jag tycker bäst om chips. Det här var mer komplicerat än jag trodde. Vi vill hellre ha ostbågar. Vilket fint väder! Vem är det? Vilka biljetter köpte du? Vilka kan tala svenska? Joel och Katja. Vad vill du äta? Vilka kommer med till konserten? I vilket konserthus var det? Vem spelade? Vi satt på tredje raden. Jag gick på konsert. I våras var jag i Stockholm. Jag kunde inte öppna dörren. I jula gav jag Johan en bok i julklapp. Igår gick jag ut. I lördags gjorde jag ingenting. Min sambo ville köpa nya möbler. Vi åt chips och drack läsk. Igår natt kom jag hem sent. I tisdags stannade jag hemma. Jag hittade inte min nyckel. Så går vi ut tillsammans. Vad gjorde du i fredags? Igår tittade jag på tv. Förra veckan lyssnade jag på musik. Jag lagade mat igår. De köpte mer mat än de behövde. På 90-talet bodde hon i Gävle. Jag drömde att vi lagade mat tillsammans. Att salta. Att baka. Att laga mat. En gryta. Att koka. En soppa. Vi klär på oss. Hon går och lägger sig för hon är trött. Du tvättar dig aldrig. Nu måste vi skynda oss! Det ordnar sig! Jag känner mig trött. Hon gifter sig imorgon. De ska skilja sig. Kanske kan de inte bestämma sig. Om jag blir gravid i mars föds barnet i december. Vi vill skaffa barn i år. Om jag bytte bransch skulle jag tjäna mer pengar. Du borde börja tänka på framtiden. Det skulle vara så kul att jobba med film! Vad drömmer du om att göra? Det är kanske inte så realistiskt. Stina vill åka till skärgården innan de åker hem. Det gjorde vi alltid när jag var liten. Vi kan äta frukost medan vi sitter på tåget. Jag vill gå på museum efter att vi har fikat. Vi tar tåget för att det är miljövänligt. Vi kan ta min bil, trots att den är rätt gammal. Jag håller med. Enligt min morfar är den globala uppvärmningen en bluff. Huvudrollen spelas av Karin. Premiären visas på Folkets hus. Filmen spelas in på Öland. Hur uttalas det? Det kallas utopi. Litteratur stavas med två T. Ändå är jag mätt. Dessutom är det billigt. Annars brukar jag äta gröt. Därför dricker jag bara en kopp kaffe. Vi kan antingen göra soppa eller paj. Jonas gillar varken fisk eller skaldjur. Jag är allergisk mot både jordnötter och mandlar. Vad har du gjort med din nya cykel? Har du sålt bilen? Jag har vetat hela tiden att han kommer. Mattis har nu fått ett hyreskontrakt. Han har inte haft tid att laga datorn. De har precis gått. Har han flugit till Oslo? Vi har precis druckit kaffe. Aisha har vunnit matchen. Olov har suttit vid datorn hela dagen. Vad kan man sälja på en loppis? Ska vi köpa ett begagnat kylskåp? Min tvättmaskin är trasig. En hall. Ett kök. Ett vardagsrum. Affischen hänger på väggen i hallen. Per köper ett begagnat kylskåp. Ett sovrum. Den vita byrån passar utmärkt till soffan. Vilken vacker utsikt! Jag är din nya granne. Jag har flyttat till Myntgatan 5. Hon har tappat nyckeln. Vi bor i lägenhet. Hur ser den ut? Jonas hyr en trea i Köpenhamn. Äger du din villa? Jag är sugen på att gå på bio. Jag funderar på att gå på match på fredag. Hon är galen i hundar. Är du intresserad av fotboll? Att handla om. Att boka biljetter. En föreställning. En pjäs. Ska du dit? Jag har lite bråttom. Jag skulle gärna flytta hit. Vart är du på väg? Jag anmäler mig till en yogakurs. Nu börjar jag träna på gym. Jag vill bli medlem här. Går du i skolan eller på universitetet? Att ge upp. Att hålla med. Att tala om. Att skriva om. Först måste du slå på datorn. Kom och hälsa på! Se till att stänga dörren. Jag ska skriva på kontraktet. En kandidat. Att ansöka. En tjänst. Erfarenhet. En sjuksköterska. Ett sjukhus. Min mamma är politiker. Jag jobbar som projektledare. Vill du bli läkare? Hanna är lärare. Han jobbar heltid och har en bra lön. Trivs du på ditt jobb? Jag pratar med mina kollegor. Vad jobbar du med? Bra, bättre, bäst. Stor, större, störst. Liten, mindre, minst. Spännande, mer spännande, mest spännande. Rolig, roligare, roligast. Varm, varmare, varmast. Enkel, enklare, enklast. Tråkig, tråkigare, tråkigast. Jag hoppas att de spelar den låten. Vilket bra band! Vilka instrument spelar de? Vilken är din favoritlåt? Vem spelade? En fantastisk orkester. Med vem var du där? Jag gick på konsert. Jag handlade i morse. Förra månaden nådde vi målet. Kom du hem igår? Han kom tillbaka i förrgår. I somras jobbade han på sjukhus. Jag åkte till Umeå i tisdags. Det var länge sedan. Förra veckan var jag ledig. De gifte sig förra månaden. Vi slutade skolan igår. Vi bodde i Kalmar då. Vad hände i somras? Sjöng du i kör i fjol? Att sluta slutade. Jag fick feber i morse. Att vilja ville. Att gå gick. Att ha hade. Att kunna kunde. Att ge gav. Att göra gjorde. Att äta åt. Att vara var. Att dricka drack. Att sitta satt. Att komma kom. Att bjuda bjöd. Vilka ingredienser behöver du? De trodde henne inte. Vad ska vi laga till middag? Vem åkte ut? Hon är intresserad av matlagning. Vad tyckte juryn? Han förstörde maten. Frans tittade på när Jakob lagade mat. Saltade du min soppa när jag inte såg? Att koka. En gryta. Jag och min man bakade bröd igår. De dejtar sedan i mars. Det här är min sambo. Jag vill vara ihop med dig. Jag tror att hon vill göra slut. Singel. Förlovad. En pojkvän. Snygg. En flickvän. Skild. Bollen rullar långsamt. Publiken jublar högt. Spelarna springer snabbt. Jag har storlek 38. Jag vill prova den svarta klänningen. Kan jag få ett kvitto? Provhytterna är bakom kassan. Jag har bruna skor. Jag letar efter en kavaj. Jag behöver lite hjälp. Har ni några gula strumpor? Min lilla dotter gillar rosa kläder. Kan du hjälpa mig att hitta bra verktyg? Han säljer gammaldags möbler. Jag vill gärna köpa ett äkta pärlhalsband. Är tidningarna gratis? Mia syr en blå gardin. Har du några nya mönster? Vill du ha ett grått eller vitt tyg? Vi har ett snyggt rött tyg. Snygga kläder den gröna klänningen, de svarta byxorna, den vita tröjan. Många märken. Viktig. Mycket bensin. Praktisk. Vad kul att du ringer! Ska vi bjuda in hela släkten? Vad är ert nummer? Är det du som fyller år? Hans födelsedag Deras familj Er faster Vår kusin Vi har med oss tält och sovsäckar. Vilken vandringsled är svårast? Ni kan vandra till Kebnekaise. Jag har en kompass som fungerar. Farlig, farligt, farliga Vacker, vackert, vackra Stor, stort, stora Populär, populärt, populära Du måste skynda dig! Det ordnar sig! Jag måste förbereda mig! Hör av dig! Vad ska jag ha på mig? Nu ångrar jag mig. Att vara nervös. Att se fram emot något. Att skriva. Att hålla ett föredrag. Hon måste. Att titta på tv. Du får. Att sova. Ett dagis. En barnvakt. Jag kan. Att börja. Mats hälsar på oss. Vi fikar i trädgården med dem. Fråga honom. Får jag be dig om en tjänst? Vi hjälper er. Kan du ge mig tumstocken? Jag ska ge henne sågen. Du vill hellre ha blåa tapeter. Jag tycker om vitt. Kan du hjälpa oss att välja? Vi frågar efter färg. Första hjälpenlådan finns på tredje våningen. Vi ska på konferens den 8, 9 och 10 mars. Mitt kontor är det andra rummet till vänster på elfte våningen. Chefen är mammaledig till den tolfte i sjätte. Vi har möte den tolfte i fjärde. Det är mitt elfte år som chef. Det här är mitt fjärde eller femte möte idag. Är det där din sjunde kopp kaffe? November december mars, april juli, augusti maj, juni september, oktober januari, februari Jag missar sällan ett tåg. Vi ska strax byta i Hallsberg. Bussen går nu. Ibland åker jag spårvagn. Ofta. Kan vi låna Johans bil? Ska vi köpa biljetter på nätet? Alltid. Aldrig. Får man ta med cykeln på tåget? I natt. Nu. Denna vecka. I jul. I sommar I år Vad ska du göra på midsommar? Vi ska vara i sommarstugan. Vi ska dansa runt midsommarstången. De ska åka till kusten. Nästa vecka. Om en månad. I övermorgon. Nästa år. På morgonen går jag ut med hunden. Vad brukar du göra på fritiden? Ska vi springa? Varje fredag simmar han. Tisdag, onsdag. Torsdag, fredag. Måndag. Lördag, söndag. Är du glad att vara här? Varför gillar du inte matte? Vem är du kär i? Hur går det i skolan? I parken. I kväll. I morgon. I dag. Jag har bokat ett enkelrum. Här är din nyckel. När måste jag checka ut? Innan klockan tolv. Jag stannar i två nätter. När serveras frukosten? Hotellet har tyvärr inga parkeringsplatser. Ett dubbelrum inklusive frukost. Alla rum har dusch eller badkar. Finns det några rum med eget badrum? Vi köper något gott i kiosken. Vi passerar många små byar. Vi reser i Sverige med en gammal bil. Vilket vackert litet hus! Jag badar och solar. Jag kopplar av. Vi gör roliga dagsutflykter. Jag hälsar på vänner. Vad står det i receptet? Vad behöver vi till festen? En kanelbulle Många kanelbullar En kaka, många kakor Kan du ge mig en lapp? En räka, många räkor Letar du efter något speciellt? Jag kan sätta in fotona i albumen. Glasen här är mycket vackra. Koppar, kopparna Kuddarna är fina. Möblerna är på andra våningen. Gardiner, gardinerna. Mattor, mattorna. De passar bra ihop med tallrikarna. Ett hav, sju hav. En mataffär, flera mataffärer. Min kompis, mina kompisar. En nota, många notor. Ett tåg, två tåg. En buss, två bussar. En meny, många menyer. Vi har inga ägg. Har vi äpplen? De är bagare. Det här är inget för barn. Ursäkta? Var hittar jag äpplen och tomater? Hur många kalorier har kakan? Kan du hämta sex ägg? Ska vi åka och handla? Ett hav. En mataffär. Finns det någon bar på hotellet? Nej, det finns ingen bar. Ett smultronställe. Har du något smultronställe? Ja, jag har ett smultronställe. En solnedgång Du åker blå linjen mot Kungsträdgården. Vid Fridhemsplan måste du byta till gröna linjen. Hur många stationer? Gå över gatan. Mittemot banken. Mellan bion och Systembolaget. Kom och titta på kartan! Ligger det ett apotek på Hornsgatan? Anna bor i Malmö. Hotellet ligger vid torget. Stor och liten. Stark och svag. Söt och sur. Billig och dyr. Bra och dålig. Varm och kall. Är älgsteken god? Ostkakan är för söt. Vad kostar dagens rätt? Det gillar jag. Varsågod. Här är menyn. Kan du rekommendera något? Kan jag få notan, tack. 70 20 60 50 40 80 90 30 Klockan är tio över tolv. När ska vi träffas? Hemma hos dig? Vad är klockan? 11 12 19 20 13 14 15 16 17 18 Har du tid på fredag? Nej, tyvärr inte. Ska vi gå på museum? Har du lust att gå på bio? En bror. En syster. Vem är det där? Dina föräldrar. En kompis. En mamma och en pappa. En son och en dotter. Ett barnbarn. Är du gift? Har du barn? Hans fru. Min man. Dina barnbarn. Hennes tvillingar. Din dotter Jenny. Mitt barn. I Australien och Kanada talar man engelska. Var i världen pratar man portugisiska? USA ligger inte i Europa. Jag lär mig svenska. Men... Eller... Och... Också. Vad pluggar de? Vi kommer från England och ni är från Polen. Maria går på min skola. Hon är trevlig. En anonym lyssnare skriver att hen har problem. Här får man inte röka. Ska du och jag gå på bio? Han heter Anders. Åk hellre till Skåne. Ursäkta? Hur kommer jag dit? Gå rakt fram. Var ligger museet? Ta nu till vänster. Gå in i lägenheten. Tack för hjälpen! Titta inte så mycket på TV. Till vänster, till höger. Fem Två Åtta Nio Tio Tre Sex Fyra Ett Sju det regnar i Göteborg i dag. Sveavägen, den ligger till höger. Vad är det? Det är en staty. Finns det en restaurang i närheten? Var är hamnen? Den är där borta. En campingplats. Ett vandrarhem. Restaurangen ligger på Strandvägen 8. En buss Jag är på semester i Skåne. Finns det ett bra hotell i närheten? Jag åker tåg. Nej, jag dricker utan glas. Jag skulle vilja ha en smörgås. Kan jag få en öl, tack? Jag vill ha en kanelbulle. Vill du fika? Vad ska vi äta? Jag tar gärna en kopp kaffe. Det gör inget. Vad betyder det? Vad säger du? Jag vet inte. En gata. Var bor du? Ett land. Ett språk. Är du svensk? Det förstår jag inte. En stad. Det ligger i Sverige. Vad talar ni för språk? Kommer du från Sverige? Vi talar lite svenska. Hon talar engelska. Varifrån kommer du? Jag kommer från Stockholm. Men jag bor i Malmö. Jag är från Göteborg. Vad heter du? Vad trevligt! Jag heter Mia. ni vi dom han hon Hon är glad. Han är ledsen. Jag är hungrig. Jag är lite trött. Vi ses! God morgon! Jag mår bra, tack. Hur mår du? Nej. Välkommen! Hej! Hej då! Tack! Ja!